Kompetens inom hållbarhet i min bransch är väldigt eftertraktat. I mitt jobb här på RISE så jobbar jag som projektledare då för olika forsknings- och utvecklingsprojekt. Och då är det gamla vanliga som man gör som projektledare. Man håller koll på tidplan, man håller koll på ekonomi. Men det handlar också om de här roliga bitarna som är att leda diskussioner, kanske workshops, ibland gör vi webbinarier. Jag är även med och utvecklar olika projekt. Jag valde programmet för att jag från början var intresserad av social hållbarhet. Jag hade varit utomlands i några år och fått prova på att arbeta med mänskliga rättigheter. Sen började jag läsa programmet och insåg att det här med vattenfrågor är väldigt, väldigt intressant. Och då valde jag inriktningen statsvetenskap då, för att politiken ofta sätter ramarna och att få vara del av det maskineriet kändes väldigt meningsfullt. Fundera på vad du drivs av, för jag kan alltid falla tillbaka på i min yrkesroll, kanske när det känns lite motigt ibland, att man tänker på att man åtminstone jobbar med någonting som känns meningsfullt och att man i någon bemärkelse i alla fall försöker bidra till att skapa ett bättre samhälle. Mina kunskaper från utbildningen använder jag framförallt i bemärkelsen att jag har fått lära mig att formulera och strukturera problem. Man ska komma ihåg att som projektledare och egentligen i alla yrken så börjar man med att diskutera kanske vad behovet är, vad är målet, vad är syftet med ett projekt exempelvis då. Det bästa med att plugga på Handelshögskolan var kanske framförallt att jag fick träffa väldigt mycket människor som jag med lite tur då får bära med mig resten av livet.